Välkommen till kursen KETF10, separationsprocesser. Vi använder oss av en del tekniska hjälpmedel i den här kursen och jag tänker här nu berätta om själva upplägget på kursen och hur du kan använda de hjälpmedel vi har. Vi finns på Youtube så vi har en del inspelat på nätet som komplement till våra föreläsningar också som kortversioner av föreläsningar. Och vi använder oss av Live at Lund så vår information om kursen den ligger på Live at Lund, Och Om vi kommer ut med ett kursmeddelande sånt, så kommer det ut där, inte med mail hem till er. Så se till att ställa in aviseringar i Live at Lund så att du får meddelanden på det sätt du vill ha. Och vi rekommenderar att du ställer in aviseringar för kursmeddelanden, prio ett diskussionstala för det där ni ställer frågor till varandra och till oss som lärare. Och tre kursdokument så du ser att oh, nu har det kommit ett nytt dokument som jag kan ha nytta av. Förutom Live at Lund så använder vi oss av PeerWise där ni själva ska skapa teorifrågor, multiple choice-frågor, och skriva svar och förklaringar och där ska ni svara på frågor, kommentera andras frågor och Genom aktiviteter så kan ni få bonuspoäng till första ordinarie tentan. För att komma åt det så följ länken på kurswebben på live at lund där det står vilket kurs-id du ska använda för att hitta kursen på Peerwise. Och När du väl skapat en identitet på Peerwise och loggat in där och hittat kursen, då ska du använda din stil din identitet för att komma åt kursen och kursens frågor. Jag använder mig en hel del av Youtube och jag använder mig av anteckningsstöd som är inkompletta. Anledningen till det är att jag vill att ni inte ska behöva sitta och anteckna en massa som tar tid för er, men samtidigt att ni ska vara aktiva och inte ha svaret på frågor jag ställer på föreläsningen direkt framför er på papper. Utan meningen är att ni själva ska skriva ner saker. Jag kommer att bryta av emellanåt för att ställa frågor och för att få er att diskutera med varandra och så vidare. För att underlätta för er så har jag i det anteckningsstöd som vi säljer på via mediatryck en del symboler. Så Den översta symbolen här den en slide som saknar en del viktig information där det, eller där det helt enkelt är tomt. Där det är tänkt att ni själva ska till exempel skriva en lösning på ett problem. Är det ett ifyllt rött kryss då betyder det att ni har inte den här bilden och det kan vara för att det är en del av en animation, eller en film eller någonting faktiskt det är, som har slängt in i sista minuten för, på grund av kanske någon fråga ni är ställt på tidigare föreläsning och så vidare. Den här lilla play-knappen där det är en referens till en podcast. Och nu är det så att de flesta av mina föreläsningar kommer att ligga i någon slags kortform. Men det finns också saker att hämta från en podcastserie som hör till en annan kurs, KTE170. Och är en sån här liten play-symbol uppe i ena hörnet då är det en tydlig vink om att här finns det annat material också. Ja, den här längst ner är en röd pil uppåt, det betyder att här är en slide som jag har visat förut men som jag inte trycker ut två gånger i anteckningsstödet. Lite papper ska vi väl spara i alla fall. Kursen handlar om separationsprocesser. Och vad är det då? Ja, Separationsprocesser är sånt som vi faktiskt håller på med dagligen. Men också sånt som är, kan vara riktigt riktigt avancerat. Om du går ut i skogen och plockar bär så separerar du bären från själva skogen och barren och mossan och allt vad det är. Och har du använt sig en plockare för att plocka blåbär så vet du att det kommer ofta med en massa blad och grejer. Och det gäller att separera bladen och masken och allt vad det var från själva blåbären. Så det är en separationsprocess. Och Industriellt när vi använder separationsprocesser så finns det flera olika skäl till att använda det. Om du har en process där det kommer in råvaror och sen sker det någon slags reaktion så kan det mycket väl vara så att en del av de här reaktanterna inte förbrukas. Och då kan du vilja separera dem och föra tillbaka dem till början igen så att de kan reagera. Och ut kanske du får en produkt som är förorenat av något annat. Och då kan det till och med vara så att genom att separera de här två produkterna från varandra så kanske du kan sälja bägge två. Och Sen är det ofta så att vi i industriella processer får luft, förorenad luft ut, förorenad gas ut eller förorenat vatten ut. Och Det gäller att separera bort saker så att vi inte får negativa effekter på omgivande miljö. Så, separationsprocesser är en förutsättning för det mesta av det vi håller på med. Livsmedelsindustri, kemisk industri och så vidare. Och så vidare. Kursens upplägg då. Ja, vi börjar med en översikt över olika separationsprocesser. Och Er första uppgift i kursen, projektuppgift, kommer att kretsa kring det. Så ni kommer jobba mycket själva den första veckan i kursen. Sen kommer vi inte hinna med, gå in på alla separationsprocesser som finns i detalj utan vi har valt ut ett fåtal och då har vi valt ut som den första vi sen kommer studera i detalj filtrering och membran. Sen har vi indunstning som nästa och sen går vi in på destillation, kromatografi och adsorption och allra sist torkning. Vi är beroende av er som studenter för att göra en bra kurs. Och ett sätt ni kan hjälpa till att förbättra kursen är att se till att fylla i kursutvärderingen i slutet av kursen. Så att vi kan summera efter kursen har gått, hur upplevde ni detta? Och kan göra förändringar. Och vi gör förändringar varje år i kursen baserat på de erfarenheter vi drar och hur vi själva som lärare tyckte det gick och vilket intryck ni som studenter har haft av kursen. Under kursens gång kommer vi också ha utvärdering på lite olika sätt. På LTH så införde man hösten 2009 tror jag det var, obligatorisk operativ utvärdering på alla kurser på hela LTH. En del av er vet nog inte vad det är ändå fast ni har varit eh, utsatta för det så att säga. Men operativ utvärdering går ut på att under kursens gång ta reda på vad studenter har lärt sig, hur studenter upplever saker, för att under kursens gång kunna göra lite finlir och justera saker så att den totala upplevelsen blir bättre och att man lär sig mer. Och vi kommer använda ett antal olika saker i kursen. Jag är väldigt förtjust i fingeruppräckning, inte handuppräckning utan fingeruppräckning som jag kommer typiskt ställa en massa frågor om. Eh, hur, hur, pass mycket, hur pass väl kan du fenomen x? Hur väl kan du beskriva det? Eh, Noll fingrar kan inte alls, fem fingrar det kan jag totalt, jag kan förklara minsta lilla detalj och någonting mittemellan är eh, någonting mittemellan, tre eller fyra eller ett finger och så vidare. På det sättet får jag en snabb bild av vad ni kan eller vad ni tror er kunna och Ni kan också se er omkring och se att ja, det är inte, jag är inte ensam om man träcker upp ett finger eh, samtidigt som alla faktiskt räcker upp eh, handen. Och så. Eh, en annan sak vi använder oss av är labbförhör. Eh, vi använder peerwise, där ni skapar teorifrågor och jag går in och tittar lite på dem och ser om ni verkar hänga med, eh, om ni ställer vettiga frågor och så vidare. Eh, Diskussionstavlan på liveet. Lund är viktig. Ställ gärna frågorna där eh, och svara gärna på varandras frågor, eller försök i alla fall. Eh, och det är ett sätt för oss också att få information om hur, hur ni upplever saker. Eh, vi granskar era rapporter och då kan det också dyka upp saker som vi inser att oh, här har ni missförstått någonting. Och då försöker vi rätta till det genom att lägga till någonting på en föreläsning eller säga någonting på en övning och så vidare. Sen använder jag mig en hel del av Buzzgroups, att man har bikup-samtal under, under föreläsningen. Och det kan till exempel vara att jag säger att gör en materialbalans över det här systemet. Och då får ni sitta där med penna och papper och försöka lista ut hur blir materialbalansen här och ta hjälp av bänkgrannen för att se om det kommer någon vart. Ja, det finns andra sätt också. Det kan hända att jag delar ut små papper där ni får en minut eller två på er att skriva ner någonting och sen så samlar vi in det eller också så diskuterar det ni det i busgroups och lämnar sen in era kvarstående frågor och sånt. Så det finns ett antal sätt ja, vi använder oss av i kursen för att successivt samla på oss information om hur det går i kursen. Vi examinerar på ett antal olika sätt. Vi har ett antal projektuppgifter och där erar vi era oss mellan att ni har muntlig presentation, skriftlig eh, presentation och att ni talar om eh, för övningsassistenten att så här jag har jag gjort, eh, är det här korrekt eller inte? Så det examinerar vi på lite olika sätt. Eh, vi har labbar eh, som ni måste bli godkända på också. Då. Och, eh, jag har vi med eh, PRY som sagt, eh, en del av examinationen fast den är då en frivillig del av examinationen. Men om ni gör den delen så får ni bonuspoäng till första ordinarie tentatillfället. Vi sparar inte på era bonuspoäng utan det är till första tillfället. Eh, och Jag brukar gå in och titta på era teorifrågor och Antingen plockar de rent, rätt av, rätt in till tentan eller inspireras av dem och gör en variant av dem. Sen har vi en skriftlig tentamen och den är sammanhållen tentamen. Det är blandat lite teorifrågor och beräkningsuppgifter. Och den, det är uppdelat på sex olika frågor. Den första frågan består av ett antal delfrågor och allting där handlar om teori. Och Sen har vi resten, fem uppgifter, en fråga per tema i kursen per separationsmetod. och Insprängt i de beräkningsuppgifterna ni får på tentan kan vara då teorifrågor som har med, med den separationsmetoden att göra. Kursmaterial, eh, ja Mediatryck säljer material åt oss eh, och det finns dels ett kompendium. Den ser ut så här, eh, 2016. Eh, därutöver har vi e-böcker som vi länkar till via Live at Lund. och vi har ett anteckningsstöd ni kan köpa på Medietryck och ett diagramhäfte. Diagramhäftet behöver ni, eller också så kan ni för sig ladda ner diagrammen själva från Live at Lund och skriva ut, men det är billigare för er att köpa det eh, rätt upp och ner. Eh, och Ni behöver sådana diagram för att kunna lösa uppgifterna. Ni klarar inte uppgifterna utan diagrammen. Mer? Ja Ni behöver en handbook. Och 2015 gjorde vi en rejäl uppdatering av handbok, Så nu finns det mer information och det är tydligare. Så ni har en fördel på tentan av att använda 2015 års eller senare av handbok, Så använd helst inte tidigare versioner. Ni får lite jobbigare på tentan då. Sen under kursens gång kommer vi dela ut projektuppgifter. Vi kommer också dela ut laborationsuppgifter. Och på Live at Lund kommer vi också eh, göra tillgängligt lösningsförslag på alla uppgifter ni ja, har i kursen. Alla övningsuppgifter. Och tänk då på att sitt inte med lösningsförslag när du försöker räkna utan försök räkna själv först och sen jämför med lösningsförslaget. Och Det kan mycket väl vara, vara så i kursen att du kommer fram till ett annat numeriskt svar än vi gör och det kan fortfarande vara rätt. Och Det kan också vara så att du kommer fram till samma numeriska svar men det är fel. Tänk på det. Eh, vi delar in er i grupper och ni kommer från eh, olika program men vi delar in er oavsett var ni kommer från för program i ett antal grupper eh, i, så att ni gör labbar ihop. Sen får ni själva dela in de labbgrupperna i mindre grupper. Och, så ni kommer jobba två och två eh, på beräkningsuppgifterna förutom den allra första. Eller projektuppgifter är den första och de andra är beräkningsuppgifter. Eh, på labbarna så är det så att eh, vad det gäller den första labben så börjar det med ett, ett förhör på 15 minuter. Klarar ni inte det så, så ja, är det riktigt illa att ni inte förstår alls. Då får ni helt enkelt gå hem. Men är det hyfsat ändå, ja då får ni stanna kvar. Men för att bli godkända så behöver ni göra en skriftlig labbrapport inom en vecka. På destillationslabben så har vi ett kortare förhör, men där måste ni också eh, hänga med. Eh, det är inte skriftligt, men det kommer ett muntligt förhör och eh, även där, missar ni det totalt får ni bara gå hem. Eh, om ni är hyfsade så kommer vi göra så att ni får skriva en skriftlig labbrapport som ska in en, senast en vecka. Ja, det var ungefär upplägget på kursen, de tekniska detaljerna och sånt. Eh, ja, vi hoppas ni får en trevlig kurs.